åtminstone ju säkert att inom alla andra konstgrenar så finns det utbildningar. Så det skulle vara ganska konstigt om just författaren, det skulle vara något så metafysiskt och märkligt att det bara kan komma som gåva från ovan. En annan sak är sen att man blir ju inte författare bara genom att delta på kursen. Man kan få mycket stöd och hjälp, men i slutändan handlar det om de egna prioriteringarna, den egna glöden och satsningen. Författande är mycket hantverkskunskap, men det är också jättemycket hårt arbete och också mod att gå in i det.